Mediebyrån podcast. Hej mina kära vänner, det är jag Sebastian här igen. Och den här gången hade jag tänkt berätta för er om troll. Och dessutom den här gången är vår gäst Malik från Mediebyrån. Tack så mycket Sebastian. Vad är ett troll? Troll är ett mytiskt väsen som väldigt många refererar till stora, dumma bestar. Var finns troll? Troll finns i södra och mellersta delen av Sverige. Är troll farliga? Troll kan vara farliga, men de kan också vara ofarliga. Vad händer när ett troll får tillgång till en osynlighetshatt? Om ett ont troll får tillgång till en osynlighetshatt så kan den smyga in på människors marker, på fester eller andra tillställningar och sitta och äta vid bordet utan att det är upptäckt så att gästerna inte får tillräckligt med mat. Vad händer om en människa blir bergtagen av ett troll? Om en människa blir bergtagen av ett troll så går den rakt in i berget utan att verka veta vad den gör, som om den är en, som om den sover. Ska man äta maten som trollen bjuder på när man blivit bergtagen? Man ska inte äta maten som trollen bjuder på när man har blivit bergtagen, för det består av råttor, ormar och maskar. Fast trollen kan ha använt sin magi för att få det att se ut som fläskkarré, hamburgare eller pizza. Varför behöver troll röva människobarn? Troll rövar människobarn för att de behöver nytt blod och för att de är ett döende släkte. Hur går det till när ett troll rövar ett människobarn? När troll rövar ett människobarn så lägger det dit en dubbelgångare. Antingen sitt egna barn eller ett barn det har tält av en trästock och använt magi för att få att vara som det lilla barnet. Hur kan man veta att ens barn blivit utbytt? Man kan veta att ens barn har blivit utbytt med tanke på att barnet antingen blir onaturligt starkt eller onaturligt smart eller inte utvecklas alls. Vad är det för skillnad mellan ett bergstroll och ett skogstroll? Skillnaden mellan bergstroll och skogstroll är ganska stor. Bergstroll kan se ut som de ser ut i de flesta sagorna. Stora, dumma tlunsar med betar, horn och allt sånt. Medan skogstroll kan mer se ut som människor, även om de kan ha klövar, svansar och horn. Eller krokiga näsor eller något sånt. Hur kan man avslöja en underskön trollflicka? En underskön trollflicka kan avslöjas genom att man kan se antingen klövarna eller en svans sticka fram under kjolen. Eller se på dens ögon hur de förändras från trollögon till människoögon i vissa ljus. Finns det en historia om en trollkrigare? Det finns en gammal historia om en trollkrigare som kallades Jägaren. Som sägs ha skapats av Merlin. Han skapade en amulett av Morganas ena hand. Som skapade den första trolljägaren som sen har gått vidare i arv från generation till generation. Ja, det var allt för den här gången. Men kom ihåg, var försiktiga. Man vet aldrig vilken av sanningen som var sanningen i den här myten.